Det är så många frågor som man vill ha svar på. Så vi tar ett lite mellanstick med några korta frågor här. Ni har berört ämnet och jag skulle vilja att ni svarar ja eller nej. Vill du att euron ska införas i Sverige, Lena Ek? Nej. Ja. Ella Bolin? Ja. Mark Olsson? Nej. Övrigt Svensson? Jag har inte råd. Marit Ulfskog? Nej. Nej. Nej, det visste vi nästan. Ja. Nästa fråga handlar om, ska EU ha en gemensam polis liknande det amerikanska FBI? Vi börjar i samma håll. Lena Ek? Absolut inte. Svensk polis i Sverige. Gunnar Hökmark? Svensk polis i Sverige, men europeiskt samarbete. Ska det vara en FBI-liknande polis? Inte som griper in mot medborgarna, men som koordinerar och stampar ut brottslighet. Okej. Lite både jag där och nej, kanske. Ella Bolin? Nej, vi ska inte ha en europeisk superstat här, utan det ska fortsätta som ett mellanstatligt samarbete. Och där ska man kunna samarbeta inom polisväsendet också. Nej, tolkar ditt svar som. Marit Paulsen? Ja. Carl Schlüter? Nej, absolut inte. Eva-Britt Svensson? Nej, absolut inte. Marit Ulfskog? Nej, samarbete och ett svenskt FBI skulle vi behöva. Och inte oväntat håller jag med de flesta här. Vi ska inte ha någon gemensam polis. All right. Avslutningsvis, tycker ni att Sverige ska verka för att det blir tillåtet att sälja snus i EU? Lena Ek? Ja. Titta på hur snett det har gått för Åland där rederierna flaggar ut. Ja. Gunnar Hökmark? Ja. Ella Bolin? Nej, vi ska inte avskaffa exportförbudet. Marit Paulsen? Nej, tyvärr. Jag har en från partiet i övrigt divergerande uppfattning, men snus är inte hälsokost. Carl Schlüter? Nej, varje land måste få bestämma det själv. Eva-Britt Svensson? Helt riktigt, varje land bestämmer själva. Marita Ulfskog? Jag tycker det är fånigt med de här enorma restriktionerna kring snus samtidigt som man tillåter en massa... Alltså vi behöver ju inte göra till en stor exportvara. Nej, det var ingen svår fråga heller, ja eller nej? Ja. Det var ett klart besked till väljarna. Sören Wibe? Jag ska försöka fatta mig kort. Nej. Bra.